kvinnor, livvaken och nästan lite utvecklad. Det är lördagen den 11 oktober 1980. Hans Bertilsson hämtar en hyrd lastbil för att köra till Varberg. Med det på honom till hans uppsättning av Robert Petters kandidatsplan på flaket. En lång arbetsdag väntar. Och nu är allting på plats. Fast ändå inte. Det 2 dagar långa gästspelet är dåligt förberett av arrangörerna. Inga annonser. Inga affischer finns upplistade. En yngre och en äldre man med nycklar och lokalkännedom har kommit för att hjälpa gruppen. Planlöst går de omkring, pekar och kommenterar. Nu får ni stoppen över här nu. Upp på stängsel. Varbergs teater är en nyrenoverad sekelskiftsbyggnad. För skådespelarna är den vid första intrycket hänförande. Sedan blir scenens och salongens brister allt mer uppenbara. Det är för stort avstånd till publiken. Alldeles för stort med tanke på styckets intimitet. Egentligen påminner Varbergs teater om någon gammal vaudeville eller music hall-lokal, byggd under en tid då teater spelades på ett helt annat sätt och applåderades av helt andra orsaker än 1980.
Febrig iver försöker man få allting färdigt. Det är bra att arbeta med handgripligheter. Skådespelarna kopplar bort den intensiva tanken på kvällens föreställning genom att koncentrera sig på andra saker. Ändå finns känslan av att kvällen är viktig. Det blir möte med en helt ny publik. Och pjäsen har inte spelats eller repeterats på en hel vecka. Varbergs inbyggare förbereder sig inför helgtomheten. Till synes fullständigt omedvetna om kvällens och morgondagens föreställningar. Nu händer det ingenting i Varberg förrän skymningen faller och rackabilarna börjar glida längs gatorna. Hotell Gästis är ett mycket svenskt småstadshotell. Fem rum är uthyrda till en grupp från Halmstad teaterensemble. Här går eftermiddagens långa timmar till uppladdning och vila. Det är 2 timmar till föreställning. Kortare bitar av pjäsen ska dessförinnan repeteras. Jag kommer att få det här att
En halvtimme kvar till föreställning. Snart faller ridån inför den tomma salongen och publiken släpps in. Sen finns det ingen återvändo. Samtidigt är lättnad över att illusionen är bruten. Finns det dålig och bra publik? Eller bara bra och dåliga skådespelare? Denna kväll har både publik och skådespelare gjort sitt bästa. Och ändå blir det inte riktigt bra. Det finns så mycket i luften vi inte kan peka på. Bara flyktigt förnimma. I summan av våra sinnen. Vad tänker de här människorna på? Är de inte alldeles yra i huvudet? På scen uppstår en annan ny, en berusande, rått avspel. Det kommer att bli sen middag på stadshotellet. Fast det vet ingen ännu. En del kommer inte heller att minnas det imorgon. Söndags förmiddag. Det ser ut att bli en bra dag. Det känns säkrare och mer avspänt inför matinéföreställningen. Den sista föreställningen i Varberg. Den sista föreställningen överhuvudtaget. Jag är uppriktigt intresserad av någon.
ta mig på riktigt av. Eller bara jag vill. Fortsätta varje natt. Om gången till sig uppåt kommer jag bara tillbaka i tänd i dag. Det är väldigt bra. Hitta en mening med tid och med. Någon timme är allt över. Och sen är det som om hela uppsättningen aldrig funnits till. Det är slut och 5 veckors arbete är som bortblåst. Men i skådespelarnas minnen finns intensiva ögonblick av njutning och lycka kvar så länge de lever. Alla är de lite förändrade, lite präglade av sina roller. Den hastigt förbipasserande märker ingenting. Men i denna byggnad sker stora saker. Och du nu?